Jo, så. Det är någon som har groovat i nian med, inte bara i tian och lite precis. Jag är med för det. Ja, precis. Och här uppe så nu exakt där vi skrev. Ja, det har jag gjort, hoppas jag. Jag hoppas den kommer upp. Åttan är griffad, som ni ser här. Där upp dit. Orkar inte ha jättelång video som tar lång tid att ladda upp. Här är det griffat. Kan hoppa ner och kolla ännu mer. Alltså. Schysst. Trailern ner. Måste man ha det så långt ner? Ja. Klart det. Alltså jag tror inte Nexok skulle göra det här. Eller någon annan admin. Alltså det är ju... Jag tror inte ens är möjligt att det är någon admin. Eftersom de är ju admins av en anledning. Nu laggar jag lite på grund av att jag lägger upp en video. Nej. Oj då. Ge mig det. Skrev han med. Åttan, då ska vi kolla 11. Nej, den var inte griefad. Vi kan kolla 7 med. Den skulle ju kunna vara griefad eftersom 8, 9 och 10 var det. Den är griefad. Den går fortfarande klara, tror jag. Nej, så fel jag. Det går ju att klara. Men. Ha. Hugga upp. Alltså, det kan lagga till lite ibland. Jag trodde inte man kan trilla igenom det. Men det kunde man. För jag tänkte inte. Så. Nu ska jag se. Kan man i alla fall klara den så. Är ju, alltså det är ju jättedumt att någon har hackat. Men alltså. Jag tycker kan man fortfarande klara den så. Jag hatade det. Älskade det. Tycker att hoppade av åter men jag inte hatade. Men typ. Typ motsatsen. Och så trillar jag ner hela vägen här. Man kan väl inte använda det här fusket på något sätt. Tror jag inte. Nej, det kan man inte. Nej, det kan man inte. Tror jag inte. Det får jag hoppas att man inte kan i alla fall. Sexan då. Den tror jag inte var griffad, säger jag. Det är den. Ser det ut som. Känner inte igen den. Känner inte som något är fel. Jo, har den där? Jo, då har den. Det var att jag hoppade. Knappen är kvar där uppe. Det här är som vanligt. Tror inte den är griffad. Jo, det är den. Här ska inte vara någon.
den där ska bort. Oj, vad hände där? Det är som i halv. Den som den liksom kommer och försvinner. Samma sak med oliver. Ja, det är inte säkert. Det tror jag inte. Den är den också grisad. Hoppas vi inte så jag ser det där. Alltså, det är inte alls kul att någon griefar. Inte på något sätt. Alltså, det är inte kul på något sätt. Men så, ja. Ännu mer fusk. Hack. Jag tänker inte använda fusken. För det är fusk. Men det var som man hoppar nu. Hade man griefat ännu mer. Man ska hoppa hit. För att den ska kunna klara den i detta fallet. Ja. Den griefade det kanske är mer där uppe. Ja, jag försöker klara den. Bara för att kolla där uppe. Alltså den. Vänta här nu. Vilken det om vem det skulle kunna vara. Jag är inte säker så jag vill inte nämna några namn. Det kan vara lite dumt. Det kan hen bli ledsen. Om det inte är hen då. Det känns ändå lite konstigt. Men eftersom. Ja. Jo. Det. Kan det vara? Nej! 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 Ja, ni ser. Jag hatar hackers. De är bara dumma. Det är inget bra med att hacka. De är bara tråkigt. Okej. Yeah. Oj, om du kan. Jag har faktiskt inte hela kroppen. Jag var på tävling i år. Vi vann mot lagman. Det gick jättebra. Nu ska vara här. Och här ska vara shopp. Alltså man kan ju komma till shopp. Men, hallå. Alltså på riktigt. Hur mycket jag får det lagg i Minecraft? Varför har man gjort så att kan lagga? Nej, det är väl inget man väljer sådär. Men, hallå, kommer jag inte komma ut? Aha, det börjar där. Och hopp. Och. Va? Nej. Undrar om det är häken. Vi kan kolla golvet där borta. Där brukar det ofta vara öppet. Här. Vad är det här? Nu har han tagit den diamanten. Ja, såklart. Inget här. Inget här. Inget. Inget saknas. Ska vi kolla här. En diamant borta. Självklart. Det där skulle han inte ha tagit. Men han hade varit smart. Och tagit. Och så lite där. Men det är inget man borde göra, för då blir man så fett bränner. Det är något man blir. Ska
jag ens var där. Nej, det ska du inte. Han bara sprängt runt i Griffat. Det känns som det är jag nu. För att jag kan utan säga att jag kände på mig att det är där och där. Är det någon som har kvar inne på sören? Ja, kapten Pan och jag. Men då ska vi inte hub. Kroppen typ död. Plottvärlden får han inte ha griefat. Det går bara inte. Går det? Inte nog nästa. Att han skulle kunna springa runt där griefat eller griefat hus. Griefat alla husen. Husen. Griffat parkouren. Som jag skitsår. Är det alltså någon som har klarat den här i mindgame som han har kört upp? Eller pingvinen. Det är toppen. Oj då. Det är väl gärna flowa. De där hoppen är mer sånt. Man står jättelångt. Det är så ont. Vilket fel är det inte. Släter man upp här. Och eftersom den är där så kan man. Tror jag. Kan man inte där? Nej. Man kan i alla fall komma upp så. Det var det mesta. Det kommer någon ny video om jag hittar något mer. I alla fall. Hej då. Hej då.